Ja, där ser du, nu gråter jag. Glada, fina livet är slut. Det hemska, skitiga livet, det kastar sig över oss. Direktör Richter, måste vara försiktig så att jag inte blir på smällen. Ska jag dö nu? Gustav Adolf Ekdal är förtjust i damer. Vad ska man göra åt det? Det är ingenting att fnissa åt. Alexander, kom nu dit fort. Jag oroar mig. Du oroar dig för barnen. Edvard har förbjudit. Nu ger du mig nyckeln! Nej! Nej, Edvard har förbjudit! Stig upp genast. Din styvfar vill tala med dig. Hämta tillbaka mina barn! Jag kan inte leva utan dem. Jag ska förstöra dina barns framtid. Stackars Edvard, du vet inte längre vad du säger. Jag är vaken. Jag är fruktansvärt vaken. Mina kära, dyra vänner.